I den här lektionen tänkte jag vi skulle ta att inleda med att titta först på en liten överblick på en läsplatta och se vilka knappar och uttag som finns på den. Därefter ska vi skapa ett Apple-ID och då ska vi skapa det utan att koppla det till ett kreditkort. Men vi inleder med att titta lite på en läsplatta och i detta fallet en iPad. Överst här så ser ni en iPad 3. Och tittar man då på översidan på iPaden så finns det då en knapp på höger sida, på ovansidan där. Och det är på av. Och den har också ytterligare en funktion, alltså att sätta plattan i viloläge eller att väcka upp den. Och då fungerar det så att håller man inne den här knappen i 3 sekunder eller mer så sätter man då antingen på eller stänger av plattan. Vill man däremot ha den bara i viloläge, då trycker man ett kort tryck på knappen. Skärmen släcks ner och den drar då inte lika mycket batteri eller ström. Vill man då väcka upp den trycker man ytterligare ett kort tryck på den här knappen och skärmen tänds upp. Sen har man en liten knapp här på högersidan. Alltså på sidan av iPaden och det är då en knapp som man kan ställa in under inställningar och välja vilken funktion man vill ha på den. Antingen så har man att man stänger av ljudet eller så kan man låsa skärmen så att den inte roterar. Går vi vidare här då så har vi ytterligare 2 knappar, lite större knappar och det är ju volymknapparna. Alltså att höja eller sänka ljudet. På undersidan eller nederst på iPaden så finns det en knapp som man kallar hemknappen. Den här har olika funktioner lite beroende på hur många gånger man trycker på hemknappen. Om vi tittar lite närmare här på översidan på en iPad så har man då också ett hörlursuttag. Man har en mikrofon. Och här har vi också då på av-knappen. Tittar vi istället på undersidan här så har vi då inbyggda högtalare. Och man har det här laddningsuttaget som även då kan användas för att docka ihop läsplattan ihop med en dator via den USB-sladden som då också är en laddningssladd. Om vi tittar lite längre ner här så har vi en iPad 2 och den det är ju alltså en lite äldre version av en läsplatta. Den har i princip samma knappar. Det som skiljer den däremot är då alltså att det här laddningsuttaget har en bredare stift. Det är alltså inte som i iPad 3 där det är en mini USB. Kontakt, utan här är det då ett bredare uttag. Men i andra ändan finns det då en vanlig USB-kontakt som man kan också koppla ihop iPad 2 ihop med datorn naturligtvis. Då är det dags att hoppa över till själva plattan och iPaden. Och det första jag tänkte vi skulle göra här det är att gå in och justera den här funktionen för knappen som hade funktionen ljud av eller rotationslås. Och
om man då går in under inställningar och under fliken allmänt här, så ser ni att det finns en rubrik med sidoknappsfunktion. Och där kan man då ställa in om man vill ha funktionen ljud av eller på, eller att låsa roteringen. Det är ju så, om man då håller den i läsplattan i horisontellt läge och istället vill ha den i vertikalt, så ändras då bilden på iPaden. En väldigt bra funktion i många fall, men ibland så kan det också vara lite irriterande. Så därför finns då funktionen att växla där, och antingen då att låsa skärmen i ett visst läge. Som ni ser ovanför sidoknappsfunktionen så finns det någonting som heter multitask-gester. Och sätter man på den då så har man möjlighet att göra olika gester på plattan istället för att använda hemknappen till exempel, för att komma åt appar och hemskärmar på ett snabbare sätt. Så det är bra om ni sätter markera den också. Då ska vi gå över till att titta på hur man skapar ett Apple-ID och då ett konto utan att knyta detta till ett kreditkort, vilket kan vara bra för grupper som är skeptiska till det här med att lägga ut sitt kreditkort, eller det kan ju även vara grupper som inte har möjlighet att skaffa ett kreditkort. Det är ju även bra för skolor och bibliotek där man då vill ha appar på flera enheter och man vill ha ett konto där man har lite kontroll över kostnaderna, och då inte kopplat till ett kreditkort, utan man köper vad man kallar gifts card, och det motsvarar de här kontantkortspåfyllningarna på mobiler, kan man säga. Det är alltså en kod man knappar in för varje köp av app man gör. Det första man ska göra, det är att kontrollera att man inte är inloggad med något Apple ID. Det gör vi under inställningar här. Och sen så scrollar vi ner till iTunes och App Store. Skulle jag nu vara inloggad här, så hade det då varit ifyllt med Apple ID och lösenord. Men det är jag alltså inte. Då går jag vidare ut till hemskärmen igen här, och sen så klickar jag då på App Store-appen. Kommer då hit, och här har jag då möjlighet att söka. Det viktiga är egentligen här att man söker på en gratis app. Jag har valt att söka efter en app som jag känner till som heter Voice Texting Pro. Och väljer den här då. Får du fram en lista med jättemånga appar här. Dock inte den jag söker. Det här är inte ovanligt alls, utan det kan bero på att den här appen är utvecklad en gång i tiden just för iPhone. Och eftersom sökningen är inställd på att söka efter enbart iPad-appar, så hittar jag den inte. Klickar jag däremot här och väljer iPhone, så får jag fram den som första träff. Det här är som sagt inte alls ovanligt, utan många appar är gjorda en gång i tiden just för iPhone. Däremot inte sagt att de inte fungerar i iPad.
Och det kan man se om man klickar på just den här appen, rullar ner här, så ser man vad den är kompatibel med. Om den funkar i iPad också. Annars kan man ju alltid testa. Men vi ska fortsätta här med att ladda ner appen. Då klickar jag på gratis där och sedan installera. Och eftersom då plattan känner igen att jag inte har är inloggad med något Apple-ID, så har jag möjlighet att skapa ett nytt. Och kommer då till det första valet här, där jag ska välja butik. Att observera här, som ni säkert märker, så är det då mycket större text här, eller ser ut att vara mycket större text säkert än vad ni har på era iPads eller telefoner. Och det är en hjälpmedelsfunktion som vi kommer att gå igenom senare under kursen här. Men efter att ha valt Sverige som butik, så klickar jag på nästa. Får då fram villkoren för att skapa ett sånt här konto. Det här ska man ju gå igenom, som säkert alla gör. Och sen klicka nästa och godkänna. Och här ska jag då välja ett Apple ID, vilket blir lika med min e-postadress jag väljer. Jag ska välja lösenord. Jag ska välja x antal säkerhetsfrågor plus svar på dem. Och det här är just för att man inte så lätt ska kunna hacka sig in på ett konto. Jag ska välja en alternativ e-postadress där jag kan få de här frågorna mailade till mig och få en vägledning av lösenord på så sätt, och lite uppgifter om födelsedag och år. Jag kan väl nämna där att jag råkar fylla i 1870, och det godkändes det inte. Jag har gjort en liten testregistrering här med olika uppgifter då, som ni ser. Jag väljer att inte prenumerera, utan bockar i dem och klickar på nästa. Och här kommer jag då fram till om jag vill registrera ett kreditkort. Eller så väljer jag alternativet här, ingen. Och har jag då en kod, om jag köpt ett sånt här giftkort, kan jag fylla i det direkt här, om det nu är en betalapp som jag vill köpa. Sen ska man då fylla i förnamn, efternamn, adress och så vidare. Och ort och telefonnummer. När man har gjort det, så klickar man på nästa, och då laddas appen ner. Och sen då, när nedladdningen är klar, har man valet att öppna appen. Då ser appen ut så här. I iPad, och som ni ser, så fungerar det ju trots att det var en iPhone-app. Men vi ska inte titta på den appen just nu, utan vi återkommer till den. Utan vi går tillbaka till hemskärmen, och som ett sista moment i denna lektionen tänkte jag visa hur man tar en skärmbild. Och det är motsvarande vad man gör på en dator, tar en skärmdump. Det här gör man genom att hålla ner hemknappen samtidigt som man håller inne av- och på-knappen, eller knappen för viloläge. Som ni såg där, så blinkar det till. Då har jag tagit en skärmbild på hemskärmen här. Och de här
bilderna som jag tar på det här sättet, de kommer jag åt via bilder. Kommer scrolla längst ner här, så har jag den här skärmbilden då. Den här kan man då välja att skicka via mail till exempelvis till kursledningen på tillgänglig.it@gmail.com, och det kan man ju göra genom mailfunktionen här i plattan, eller så ansluter man plattan till datorn och mailar via ens e-posttjänst i datorn. Och när man ansluter en platta till datorn så får man upp den som en egen enhet, och då heter den vad man har namngivet iPaden till. Och när man klickar på den enheten så har man möjlighet att föra över de bilderna.